är jag som är Frida Johansson och det här är min videobloggskanal. Just nu är vi i Peking, jag och min kompis. Det här är Felicia. Säg hej Felicia. Hej. Eller ja. Ja, kan ha döpt om henne till Astrid. Så säger Astrid, där hon jag menar. Nu är vi i alla fall suttit i Peking och vi väntar på Astrids bagage. För mitt har kommit. Ja. Här är klockan typ 8 kanske och vi är jättetrötta för det har varit en lång dag. Så jag ska inte ens fejka och vara glad just nu. Vi har åkt en hel dag och har en ytterligare en hel dag framför oss. Det är härligt att vara ute och resa. Får inte klaga. Hej, titta! Jag skyller våra namn. Känner jag mig viktig eller vad? Vad är det långt där? Yay! Äntligen är jag på hotellet, oh my god! Vad trött jag är, åh med skorna. Astrid ser också väldigt trött ut. Och nu ska det bli en tupplig! Ah! Vad skönt att få vila. Även om man har typ suttit hela dagen så är man ändå slut. Livet är konstigt, men bara jag får sova. Alltså, då sa ingenting om... Alltså, det här blir så konstigt. Vad blir konstigt? Det är morgon nu. Va? Det är morgon nu, typ. Jag vet, men vi får ta en liten lur. Ja, men det blir väldigt konstigt. Jag fattar. Med mat. Aha. Vi får bara frukost här, eller? Ja, det får vi. Då får man ju inte äta någonting. Ja, då får vi ta det sen. Ikväll. Då får vi ta det sen, för jag är allt annat än hungrig i det här laget i alla fall. Jag vet inte vad jag känner. Åh, jag vet inte heller. Ja, idag har vi i alla fall en fri dag. Så vi får typ utforska lite. Och sen imorgon ska vi ut och cykla runt. Och jag tror det verkar som att det nästan bara blir vi två. Ja, det är jag med. Ja, det har fått så att det skulle vara en grupp. Ja, eftersom vi fick bestämma tid antar jag att det är så. Ja, det verkade ju så. Men det var ju tydligen inte turistsäsong direkt. Nej, det var verkar ju inte det. Fast båda två. Oj. Du är fin. Nej, men det är i alla fall ett duschrum. Och vi fick också små presenter. Vad var det? Jättesatt. Jag vet inte, det ser ut som typ slags plånbok eller något. Vad söt! Här ska jag spara mina pengar i. Jättesöt. Det var redan en souvenir. Ja, det behöver jag inte köpa en souvenir. Berätta vår situation nu när vi är vakna. Eller ja, nu vad man kallar det. Jag kunde hålla på ögonen. Vi skulle sovit en timme. Men... Vi har sovit 3 timmar och vi har fortfarande på oss eller somna nästan. Ja, vi är jättetrötta. Vi bara sova mera. Men det är några timmar kvar tills vi får sova igen. Vi får egentligen upp och hoppa och göra någonting, tror jag. Jag orkar inte bara sova. Vad sa du? Jag såg ju med kortet, det stod på pennan. Men det gjorde jag, tror jag. Ja, nu kom vi egentligen i våra sängar. Typ sovit. Typ ta en promenad för inte somna igen. Så vi inte kan somna i natt, så att vi inte kommer upp på morgonen till cykelturen. Det vore jättetråkigt. Vi kanske tar någonting att äta, vi får se. Inte så sugna på någonting just nu. Astrid föreslog lussebullar. Vi får se. Astrid, kan du hålla en stund? Nu är vi i någon väldigt spännande mataffär. Massa kul. Titta här. Typ
Det är massa såhär köttchips smaker. Kycklingchips. Det ser så typ biffelstekchips. Askul ju. Och vi fattar ingenting. Och ingen här kan engelska. Så vi vet inte riktigt vad det är vi köper. Vi tänkte köpa yoghurt. Men vi fattar ingenting som sagt. Och kolla, det ser som typ te. Nej, det är ju frukt för guds skull. Upsi. Nej, jag tar två sådana då. Två sådana? Eller vad tror du? Jag tänkte att det skulle vara vanilj. Tror du att det här är? Jag vet inte. Tänker vi vaniljblomma. Jag hoppas inte det är för sött. Ska vi ta en? Ja, det kan jag. Ta en sån åt mig också. Eller vad är det där för något? Jag tänkte det väl också. Jag tänkte att den var billigare. Jaha, då tar vi den. För om den var lite okej. Jag ska ha såna här... Det är värsta fina gången här mellan gatorna som är så tråkiga. Och där borta var en liten söt kille som spelar fotboll med en basketboll. Så gullig. Ja, faktiskt. Vi skulle gått ut lite tidigare. Och inte sovit. Ärligt talat, ganska fint och faktiskt. I alla fall efter att du har gjort det. Jo, jag känner det med. Men vi får hoppas att vi... Ja, precis. Vad har du handlat för något, Astrid? En yoghurt och banan och vatten. Till kallsmat. Ja, jag köpte också min yoghurt. Jag har ingen, vi tror att det är yoghurt i alla fall. Och så hittade... Ja. Det är ingen smak på trädet. Oj. Får se. Ser ut som vanlig yoghurt. Luktar det gott? Spännande. Och sen köpte jag inte vatten. Torkade kiwis. Ser sjukt gott ut. Och sen sån här torkad sjögräs. Får se hur det smakar. Jag får ta yoghurt. Det kanske är gott att ha lite sånt här i. Ah, ska jag testa. Alltså vilken... Ta yoghurt. Det var yoghurt i alla fall vi köpte. Ja, det antar jag. Du kan lägga i banan. Det luktar yoghurt. Du kan lägga i banan i. Men nej. Nej, okej. Okay. Oj, vad dum jag är. Kanske jag inte skulle tänka på att jag tål inte banan egentligen. Okej, okay, nu blir jag lite fundersam. Jag trodde jag hade köpt sådana sjögrässnacks. Det kanske det är, men jag fick med en annan konstig påse. Kan du hålla den? Jag har ingen aning om vad det här är för något. Kan jag få... Jag ska inte... Jaha, det kanske är för fruktig grej. Man kanske inte ska öppna den här. Jaha, det är nog fruktig grej. Titta. Så jag köpte nog rätt, kanske. Det smakar ganska så här, typ sjögrässigt. Astrid, här du måste smaka. Nej. Men du ska smaka lite. Okej, men inte nu. Jo. Du kan bryta av en bit och ta en tugga. Du påminner om dina frukt. Jaha, såna här torkade frukter jag höll på med. Mm. Jag tror inte Astrid tyckte om det. Helt okej. Gud, det smakar fisklig med olja. Det hade jag aldrig. Men jag visste inte att det smakar fisk. Sockolja. Det kanske inte är godast jag hade, men det skulle i alla fall vara väldigt nyttigt. Och helt okej.
fan. Alltså för mig gick det i alla fall ner. Alltså jag tycker Elsa har kul smaka gott för det luktar lite sött. Mm, det gjorde. Men jag visste inte.